Hej, mitt namn är Therese Larsson och jag går i årskurs 3 här på Riksidrottsgymnasiet i golf i Ljungbyhed. Idag har vi tänkt att visa er hur man slår lite olika lobbslag med olika klubbor, bara genom att ändra i grunderna. Häng med här! Hej, jag heter Robin. Jag går här på Riga B, det är årskurs 1. Jag ska visa er lite hur man lobbar med järnfemman. Först lägger jag över vikten jättemycket på vänsterfoten. Sträcker ut högerbenet. Sen lägger du ner klubban så här. Skaftet ska peka rakt mot naven. Sen är det viktigt att bladet är öppet i träffen. Så att du inte releasar över så. Utan att du kommer in med bladet öppet. Då var det lättare att få en högre målbana. Så följ med här så ska vi se.